Hallå, hallå! Grattis till födelsedagsbarnet, min syster Eva. Som en liten födelsedagsgåva eller surprise tänkte jag improvisera ihop en födelsedagsvisa. Jag har inte en aning hur det kommer gå. Men vi testar bara köra några ackord och så ska vi försöka sjunga. Så bear with me. Jag spelar utan plektrum. Födelsedagen lång. Eva fyller 30 en år, just som vi. Så nytt liv. Jorden frodas, blommor blommar. Och Eva, Eva. Grattis på födelsedagen, Eva! Hoppas du har en bra dag. Och ät kyckling eller något. Hallå, hallå!